senaste från Aftonbladet TV. Det var flera som sa att deras barn också brukat narkotika. Kvarnbergsskolan i Huddinge har en problematik med att det säljs och brukas droger på skolområdet. Den är förälder till en elev som använt cannabis. Presskonferens i Austin, Texas. Aftonbladet sänder live via AP. 2 månader in, 223 barn försvunna. Förra året var siffran 152. Hotade 14-åring med pistol försattes på fri fot trots vapenbrott och hot. Med oss Anders Klingberg, förundersökningsledare och kommissarie i Storgöteborg, och Ingvar Gunnarsson, sektorchef socialtjänsten Göteborg stadsdelsförvaltning. Ekonomistudion måndagen den 19 mars. Programledare Peter Alestig dömer bort viktiga målet trots tydliga reprisbilderna. Lindbloms första NHL-mål, Berglunds avgörande och William Karlssons hattrick i nattens NHL-snackisar med Sportbladets Anna Rydén. Förskolepersonal i upprop, folk blev sjuka av stressen.